Ska vi säga hej hej. Hej hej. Ja, hej hej. Nu har vi vabbat i 3 dagar och vi är jätteuttråkade. Så vi tänkte att vi skulle baka lite. Baka lite. Vi ska baka lite. Signe får hjälpa till att baka lite så det här kan sluta hur som helst. För Signe har inte bakat förut. Och hon är inte heller känd för att ta instruktioner så bra. Och ni behöver inte oroa er för hosta eller snorkråkor. Vi kommer inte bjuda kakan. Vi kommer inte bjuda någon på kakan. Kakan. Ska vi baka lite? Kaka. Ja, om du sitter här så ska vi baka. Baka kaka. Kaka. Kaka, vi ska baka kaka. Nej. Då ska vi. Som sagt, oroa er inte för snorkråkorna. Vi ska inte bjuda någon på kakan. Så Signe, då ska vi se vad vi ska hitta på. Vi ställer den här så länge. Host, host. Du, vi behöver den där i. Ska du fixa det? Ska du ta den och hälla där? Ja, precis, här i. Där. Går det bättre med äggen tror du? Där i kan du hälla dem. Ja, så. Ja, bra! Perfekt! Tack! Ska jag ta och vispa den tror du? Vad tror du om det? Ska vi vispa lite? Så, då ska vi se. Om jag... Ja, titta hur det blev. Ja, precis. Ska vi ta och... Hur ska vi göra det här nu då? Ska jag hälla den här så är lite varm? Kanske inte ska äta den här själv ens. Ska du skrapa lite? Där. Ja, där funkar också. Whatever. Nu ska vi se Signe. Du ska... Ja, precis. De här då? Ska du hälla i dem? Försiktigt. Funderar du på hur man gör? Du tar den istället, smart tätt. Då häller jag i dem. Så, ska du röra lite. Vad bra det blev. Vill du röra lite mer? Ja, varsågod. Snyggt. Nu har vi vispat den så den är alldeles slät. Då ska vi lägga all smeten där i. Vad tror du om det? Ja, tvärtom ska det vara den här gången. Ska vi göra så att den får stå på bordet? Och så kanske jag... Som sagt, ni behöver inte oroa er för host och snorkråkor. Vi ska inte bjuda någon. Eller hur? Om jag håller så kanske du kan skrapa. Vad tror du om det? Vill du ta den? Ja, och så skrapa. Gör det. Ska försöka. Ja, precis. Här Signe, ta den. Och skrapa. Så. Prova det. Här, med den ska du skrapa. Titta. Vill du skrapa? Ja, gör det. Med den. Bra tänkt. Vad det blir kladdigt. Det här är det bästa som finns. Man skulle kunna tro att det var kladdkaka vi bakar, men det vet ju alla att det är hostkaka. Eller hur? Det är ju hostkaka vi gör. Då ska vi se. Signe tappade lusten. Det är inte så lätt. Nu ska vi ta och stoppa in den här i ugnen. Ja, nu får du akta för nu är det varmt. Pupplan, inte så lätt. Oj, oj, oj. Och skjuts in i ugnen. Så, får vi se. Jag har glömt hur länge den ska vara där, men det får jag väl googla. Jag har inte bakat sockerkaka på 100 år. Vad
Fast nu var det ju hostkaka vi bakade. Vad är det för någonting? Vad är det? Då. Är det en kaka? Kaka. Kaka. Latte. Ja, den är färdig om en liten stund. Mm. Då kan vi smaka på den. Ah. Vill du smaka på kakan? Mm. Ser den god ut? Man får inte öppna den, den är inte färdig. Den måste vara där ett tag till. Ja. Kaka. Kaka. Ska du smaka lite på den? Ah. Smakar det bra? Ah. Var den svår? Var den inte god? Jag ska också våga mig på att smaka lite hostkaka. Jag lär ju bli sjuk ändå. Var det inte gott? Va? Då ger vi den till fåglarna tycker jag.